någon hör detta, ni är inte ensamma. Vi är fler som är kvar. Vi har ett gömställe vid gården nära Dyviks udde. Vi har barrikaderat ladan och har tillgång till lite vapen och mat, men inte mycket. Förhoppningsvis är det tillräckligt långt borta för att ingen ska märka oss. Men vi tänker inte stanna. Vi försöker hitta en väg till fastlandet via båt. Kom dit om ni kan. Ju fler, desto starkare. Roland, Anita, Doris, Gösta, Björn och Stina.
Ah!